I den här filmen svarar Woody Allen på alla de frågor om sitt kärleksliv som vi var för artiga att ställa. Sport. 18-årige Rickard Rasmussen sprang in en silvermedalj i junior-VM i Seoul ikväll. Rickard sprang 400 meter på 46.07 och segrare blev amerikanen Dion Minor. Ja, inget är heligt längre visst. Djurgårdens Rolf Ridderwall och AIKs Thomas Östlund byter målburar i en av hockeyvärldens märkligaste rockader. Och så är det dags för den tid då det är puckar som gäller. Och man undrar hur en djurgårdslegend som Rolf Ridderwall har kunnat byta färger så totalt och hamnat i AIK. Och hur har Black Armys egen kälgris Thomas Osten Östlund kunnat hamna i Djurgårdens utstyrsel? Det är Tommy Söderströms fel, för han lämnar Djurgården för Philadelphia. Det måste ju varit en konstig situation för dig att var du skulle hamna berodde på var Djurgårdens målvakt hamnade. Ja, det är klart det var en jobbig tid där i somras. Man inte riktigt visste vad man skulle spela. Men jag visste, jag hade ju kontrakt kvar med AIK så att jag visste att jag skulle spela där i sådana fall om det inte blev något. 9 säsonger är lite sen i Djurgården. Och ända från barnsben så har ju AIK varit den stora konkurrenten då. När jag växte upp i Hammarby så var det ju då våra största konkurrent var AIK. Så man kom upp i seniorsammanhang så var det också AIK. Så att... Känns lite konstigt. Ja, det här kommer att bli svårt att känna. Jag menar, Riddan har jag alltid kopplat ihop med Djurgården. Det Ridderwall och Djurgården, det är något fel när grabbarna byter så här. Va? Så här var det inte när jag växte upp. Det är osannolikt att fråga Tumba och Rolle och killarna att man går från Djurgården till AIK och AIK till Djurgården. Alltså det måste komma tillbaka till kvartersgängerna och bygga upp allting från lokalt och sen stannar man där resten av livet. Va? Då slipper du måla om dem också. Ja, jag målar om nu från... Jag hinner ju inte med, vet du. Jag har ett helsike för att få vara up to date, som man säger då. Och vad ska Black Army säga? Jag är van att få höra från Djurgårdsklacken sen tidigare år. Så nu kommer jag föra från AIK-klacken istället. Det är enda skillnaden. De är ju fler. Det blir tjocka, feta Osten. Ja, det kanske kan bli. Jag har bildat nu. Ni får ansluta då. Alltså det är The Blue Army och The Black Saints. Östlund och Riddan är ju hedersmedlemmar nu. Då där. Det blir ju de viktigaste matcherna att slå kompisar i Djurgården. Det är självklart... Det är alltid roligt att slå sina kamrater, faktiskt. Du är penalist. Ja, visst, lite grann. På torsdag, elitserie nedsläpp. Kramgod domare. Okej, Kristina, säg någonting uppiggande när allting verkar gå åt pipan. Ja, vi är ju visserligen klämda.